We are at Melbourne. Vi är i Melbourne. So you took the tram? Yeah. Staden är fin än så länge. Det var Optus där vi köpte våra telefonkort när de var otrevliga. Vi är i Chinatown. Antingen äter vi Kina-mat eller så äter vi McDonald's. Det är rätt så dyrt här i Australien. Det är nästan som Sverigepriser. Here in Melbourne you need to stop at the U-turn to turn that way. South Gate. We are on a free tram. This is the beautiful beach. We are downtown St Kilda in Melbourne. Melbourne, St Kilda. We are at the Botanic Garden in St Kilda. Det var en härlig strandpromenad i St Kilda Beach. Fint. Varnas is Luna Park. Här i St Kildas hamn. That's a big jellyfish. Så kan de bli så stora. We're watching penguins. Och så kommer hem tydligen på djurskötaren. We just got our campervan and we are buying food. And here is the gold mine. Spaghetti 85 cents, black beans 85 cents. Dag 1 och vi har inte rört oss långt från där vi hämtar upp bilen. Vi letar efter toaletter men det är stängt. Men vi ser häftiga djur. Vi har aldrig sett papegojor levande på en fotbollsplan. Vilda papegojor har vi inte sett. We are at Geelong. First destination. And this is Rippleside Beach. Like statues representing the history of Geelong. I see one statue. The answer day, it's a holiday, so everything is closed until 1 o'clock. Och första dagen med campervan var okej. Vi förflyttar oss från köpcentrum till där vi hämtar upp bilen och sov där. Vi sov gott. Och idag ska vi hitta en plats att sova på där det är camping tillåtet. Och vi ska se Avengers idag. Dinner time. Cooking some cocos and some vegetables. Our second evening in the car today. We went to see the Avengers. Infinity War. It was a long line to the cinema. It was so easy to buy a ticket. It said no seats on it. No number on the seats. So it was a war about the seats. Yeah, a lot of people because it was a premiere. Oh, it was crazy in there. But we got seats next to each other, pretty close to the screen. So it was good. Well, I would do too, so it was cheap. Yeah. For Australia. Don't forget to like our videos And subscribe.